Kan du berätta vad som har hänt? Ja, ungefär en fjärdedel av taket har i stort sett vekit sig ner mot golvet då. Men efter vad vi erfar och har sökt igenom nu så verkar det som att allt folk är ute. Och att det är ingen som har kommit till skada. Så långt som det har kommit nu. Nu sänder polisen in en sökhund också här för säkerhets skull för att söka av det området som har rasat ner då. Var det risk att det var mycket folk inne eller? Ja, risken är ju alltid stor när det är en matvaruaffär då. Men det kom väl tydligen lite varning för att det har hållit på att vika ner sig. Så folk kan ut därifrån då. Så de hann ju varna folk så de kunde gå ur affären. Och tydligen det området precis här in till höger som vi ser. Det var inte så mycket kunder som tur var. Ja, då har ni mycket att göra en stund framöver nu då? Ja, vi måste framförallt se till så att det inte finns någon person kvar här inne på golven eller fastklämd under det som har ramlat ner då. Men efter vad vi ser just nu så verkar det som ingen har kommit till skada. Kent, hur känns det att sitta och vänta i en ambulans om du måste göra en insats? Ja, det här är ju... Det är ju så chockartat att en så stor grej kan hända, det räknar ni inte med. Och att det kan finnas någon, det vet vi inte heller. Utan det är tiden, sitta och vänta, nej, det känns inget bra alls. Ja, nu är vi på väg upp här på ICA Maxis tak som har rasat in. Här ser vi hur taket har rasat in över montrar. Och det är ju stort sett hela lokalens längd som taket har spruckit in på. Det har ju brustit totalt taket här nu. Jag vet inte om det här är utbyggt, jag tror. Eller såg det inte ut så för? Eller att de har... Blir det inte större här? Jo, det är ju säkert utbygget som blir när de byggde den här delen med entrén. Vad hände när ni kom hit? Nej, vi fick ju göra ett genomsök här efter folk. Och var inne och leta i gasmassor här. Men kunde inte hitta någon som tur var. Och nu är det hund inne också, hörde jag. Ja, jag tror polisen har en hund här nu som söker. Så är chansen ganska liten att det ska finnas någon under rasmassor då? Ja, det får vi hoppas att det är. Det tror vi, men de tar väl en extra säkerhetsåtgärd med hunden. Men vi kunde inte hitta, vi sökte flera gånger där. Vi var inne 5-6 man och letade efter hela sprickan där på bägge sidor i omgångar. Inne på Skoglövs bilhall har personalen samlats och det ska bli en transport över till församlingshemmet med personalen. Ola, har polisen i Kristinehamn stor kapacitet när det blir såna här större grejer? Ja, frågan just Kristinehamn. Vi tillhör ju Värmland, så det gäller ju hela Värmland, så att kapaciteten finns i Värmland, det gör det. Och det ser vi ju här nu att vi säkert ett 20-tal poliser på plats. Det såg ut att gå väldigt snabbt och komma hit också. Ja, det styrs från länskommunikationscentralen, resurserna. Så att, och som jag säger, att det är hela Värmland som det finns polispersonal som frigörs och skickas hit. Hur känns det som kristnehamnare när det händer sådana här saker? Ja, man blir ju berörd. Det gör man ju. Och det känns som att, eller jag förstår att det verkar som det inte är någon person här inne som kommer till skadan, vad vi vet just nu. Lars Eidvall, du är ju insatsledare. Ska du berätta vad många brandkårer som har kommit hit? För det är ju massor med brandmän. Vi befarade det värsta här när vi fick höra om att taket hade rasat in. Så vi
drog ungefär mellan 4 och 5 stationer direkt. En del fick vända efterhand då, när vi kunde konstatera att ingen egentligen var skadad i ett första skede. Det vi vet nu är i alla fall att hittills har vi inte hittat någon skadad eller omkommen. Men polishundar håller fortfarande på och söker igenom byggnaden då, för att konstatera att ingen är kvar. Så hela Bergslagens räddningstjänst är inblandad i det här då? I första skede var precis alla som var i tjänst just då inblandade. Det känns ganska skönt nu att det inte var så illa som ni befarade då? Ja, det kunde ju vara ett mardrömsscenario som hade mött oss här. Men som tur är så har vi hittills i alla fall inte hittat någon skadad eller omkommen. Har du varit inne och sett hur det ser ut? Jag har varit inne och sett att taket ligger mot montrar och hyllor, frysar, kylar i ungefär en tredjedel av hela butiken. Har det blivit vattenfyllt också då? Precis, det är sprinklerledningar som har brustit när taket rasade in då. Vad är det som återstår nu för er då? Till att börja med så ska vi konstatera att ingen är kvar och det är polisens hundar som ska bli klara nu då. Kan vi säga att det här gick bra nu då? Absolut, det kan vi göra. Är räddningstjänsten på gång och gör det sista nu då, eller? Räddningstjänsten är avslutad 14.30.